Torsdag och idag ska vi bli lite hälsosamma och göra en resa genom Norden med flera spännande aktiecase. Varmt välkommen till Börslunch. Ja, så är det, och våra nordiska experter denna dag är inga mindre än Tore Marken som är förvaltare nordiska aktier på Handelsbanken och Mattias Eriksson, aktiechef på PAM Capital. Ja. Välkomna båda två. Det var tack. Ja. Kul att ha dig tillbaka. Fokus på nordiska aktier som sagt. Det har varit lite olika utveckling från olika indexerna. Oslo i topp, Köpenhamn i botten, det vet vi varför. Om ni skulle lägga alla pengar på en nordisk marknad, tvingas till det, vad skulle ni välja för nordisk marknad? Ja, men jag är ju svensk och gillar framförallt svenska aktier och... Du väljer Sverige alltså? Ja, lite tråkigt, men jag tycker svensk aktiemarknad är ju den bästa i Norden. Vad säger du, Tore? Ja, men vi tycker Finland har ju blivit lite spännande. Och det var lite, Finland var ju lite extra mobbad. Det var nära Ryssland. De fick inte den här valutahjälpen som Sverige och Norge hade. Så Finland har vi tyckt ett tag har varit rätt intressant. Ja, men det håller jag med. Finska verksamhetsbolag framförallt är väldigt underskattade och förvånansvärt lågt värderade. Ja. Och kanske alltid kommer vara det i och för sig. Då, men det brukar ju vara billigare. Ja. Men, Det känns som att finnarna blev också ännu mer deppiga än resten av Norden när konjunkturen vände ner lite. Jesper, vilken börs väljer du? Vilken bra fråga. Nej, men rent timingmässigt så alltså Danmark har ju gått ner oerhört mycket. Alltså om man ser rent kortsiktig trading så måste ju Danmark nästan studsa tillbaka lite grann. Jag håller helt. Eller? Ja, hoppas det. Hoppas att det vänder för Novo. Jag gillar ju Danmark. Några nyheter, Elin? Några nyheter. Vi går tillbaka till Sverige där Surgical Science har rapporterat och det var i linje med den tidigare vinstvarningen när man rasade ordentligt. Man fortsätter faktiskt ner idag 2%. Vi har även Ratos vd Jonas Wiström som går i pension. Odramatiskt tycker vi och det tyckte marknaden också. Vi har också fått några rapporter från våra nordiska grannar. Jag tänker att vi ska börja med ett bolag jag verkar ha svårt att uttala, men det är i alla fall gamla Novozymes faller efter rapport vid svaga resultat och än väntat. Och det är målen som jag tror att marknaden framförallt reagerar på när man justerar ner och det var klart under vad analytikerna förväntar sig framåt. Vi har även GN. Det är så många otroligt så här, komplicerade namn för mitt svenska huvud. GN Store Nord, jag vill byta plats på den här, som rusar efter rapport. Det här, vad ska jag säga, hörselbolaget. Eller, ja. Jag tycker det här är ett spännande bolag, inte minst med tanke på den här spekulationerna kring deras peer Demant. Ja. Som har, ägarna till Demant har också, 12% i GN. Vilket gör att det kommer alltid finnas några spekulationer. Och nu backar man upp det med en bra rapport, eller? Ja, men de har ju haft problem med rätt lång tid. Vi har skuldsatt. Folk har varit lite rädda kanske för att de skulle lägga för lite pengar på R&D. Många konkurrenter har expanderat mot retail. De har inte haft möjlighet att göra det. Så det har ju varit, liksom, folk har varit rädda. Ja, man gjorde ju ett stort bra förvärv egentligen av SteelSeries av gamingutrustning. Men det var ju precis innan invasionen av när Ryssland invaderade Ukraina så skuldsättningen blev alldeles för hög. Värderingen var för hög på det här förvärvet. Det var för dyrt. Men i grund och botten ett bra förvärv. Ja, och de har ju hörapparater som går bra. De har också headsets, Jabra-varumärket som är väldigt känt och också går bra. Och gamingdelen som var egentligen i grund och botten ett bra förvärv, men för dyrt. Och nu har det ju varit kräftgång länge. Men de kanske är på rätt väg nu. 17% upp idag, just nu. Ja. Otroligt. Sen var det en rätt kortad aktie. Så det är kanske också lite att folk täcker in kortning. Skulle kunna. Vi fortsätter med rapportandan. Exakt, vi har ju ett till bolag men som gjort den här vändningen efter att ha haft det lite surt och det är ju gymkedjan Sats. Gymkedjor generellt har gått väldigt bra men Sats verkar också gå bra. Den här rapporten, det var väl intäkterna ökat 10%, medlemsbasen 2,5%. Mycket prishöjningar i Sats. Ja, det är ju inte jättebilligt att träna längre, men samtidigt vi måste väl träna. Och sen, inte om man ska... Nej. Jag ska säga att han springer i skogen. Gå ut och springa istället. Men
Men Sats har ju haft en spännande resa från, liksom, det var ju private equity, så kom det till börsen och sen så har det Riktigt tufft under pandemin nu. Ja, verkligen. och då kunde inte folk gå dit. Men sen nu ser man ju att folk vill gå och träna. Folk vill gå på de här grupppassen. Och jag själv ägde ingen aktier i Sats ett tag. Och sen så hade jag ett investerarmöte med dem för kanske 2-3 år sedan. Som var på en spinninglektion. Och det slutade med att jag gjorde comeback på Sats efter 27 års paus. Och jag köpte också aktien. Och det har varit en jättebra resa. Och en viktig faktor har ju också varit att private equity och Altor lämnade. För nästan exakt 1 år sedan. Ja, tror jag det var. Och de sålde ut på, var det 20 kronor eller 18 kronor eller något sånt där. Och nu är kursen ungefär det dubbla. Det är ju fascinerande att se hur kursutvecklingen, inte bara för Sats, men vi har även Grafström och Actic som har gått ännu bättre. Jag tror vi någon gång efter pandemin som var liksom nästan förödande för de här kedjorna. Ja. Hur det har vänt upp. Om man tittar på den här grafen så ser det ut som att Sats knappt rört sig i det senaste året. Ja, det är Actic som förstör bilden lite grann. Ja, vi äger det inte längre. Vi ägde det. Det var ju alldeles för billigt en period. De har ju en liksom, solid affärsmodell. Vilket då? Actic eller Nej, alltså, Sats? Ja. Men sen, nu är ju mycket av den liksom, förbättringsresan gjord. Så det är ju ett stabilt bra bolag med bra nyckeltal och en rimlig värdering. Så det är ju... men det är ändå ganska anmärkningsvärt. När man tittar på rapporten, jag tror intäkterna var upp 10% ungefär. Antalet medlemmar var upp 2,5%. Så att det är ju otroligt mycket pris som Elin var inne på. Hur länge kan man höja priserna till de här? För det är dyrt, tycker jag. Det beror på hur mycket så att säga, underhållning man får för pengarna. Så man kan ju gå dit varenda dag teoretiskt. Det är inte så många som gör det. Men jag kommer ihåg under pandemin, det var ju stängt i Sverige, var det bara stängt i 2 veckor. Och sen när det öppnade, då var det ju fullt. Och det var ändå så att man nästan trodde man skulle dö av covid i det här läget. Men man gick ändå och träna. Så det är ju många medlemmar som tränar till nästan vilket pris som helst. Och jag misstänker att det här är en perfekt marginalhistoria, kan fortsätta vara så länge priserna kan höjas, medlemmarna ökar lite grann, för de fasta kostnaderna borde vara tämligen fast. Alltså det kan inte vara så stor kostnadsökning per kund. De öppnar ju lite nya gym hela tiden. Så de öppnar väl någonstans 5-10 gym per år. Så du har en ökning där. Sen är det vad tar hyran vägen? Lokalhyran, liksom, de har ju ganska stor yta, men de vill ju gärna ha, liksom, det kan ju vara både källare och liksom en trappa upp och sådär. Men det är ju en stor kostnadsfaktor. Sen är det positivt nu också att de betalar utdelning för första gången på Just det. någonsin. Så det. Det jag har sett som kritik, jag älskar Sats personligen och älskar gymmen. Det jag har sett som kritik från medlemmar är att man ger personer då som inte är kunder i dagsläget väldigt stora rabatter inledningsvis och försöker belöna dem. Medan de som är trogna Satskunder bara får konstanta prishöjningar istället. Någon tanke om eventuella missnöjet som kan komma av såna prishöjningar? Men det är väl, nu kanske du är lite för ung, men tänk om du hade haft en papperstidning hemma. Så som befintlig kund får du ingen deal, men du får ju jättemycket reklam från den andra papperstidningen liksom, gratis. Det är väl så man... Det är väl så man lockar in kunder. Det man kan göra, det är ju att de här gymkedjorna gillar också Sats, men alltså det är i princip samma sak med några går nästan de andra. Så man kan ju vara smart och byta om det blir för dyrt. Så gör man ett uppehåll och sen, det är väl som med tidningarna med Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Och, ja. Mitt erbjudande står kvar i alla fall. Kom hem och spring med mig, betydligt billigare. Jag tar mycket lägre avgift. Folkvandring till Jesper Norbergs hus. En sista sak som jag nu nästan... Jo, jag tycker att lägena för Sats är också någonting som är ganska avgörande för varför man väljer det kontra någonting annat. Absolut. Som en styrka där. Hur menar du då? Ligger de överallt? Eller? Ja, men de ligger på bättre ställen. De ligger mer centralt och har funnits på många platser länge också. Nej. Kul! Ska vi prata om det här svåra nu? Laxaktier i en börsask. Ja, ska vi säga det 5 gånger till ganska snabbt? Nej, det ska jag verkligen inte göra. Vi har ju fått 2 dagar med laxrapporter kan man säga. Salma rapporterade idag. Jag vet inte riktigt hur den aktien är upp på det. Den var lite uppe innan vi började. Ja, jag tror den är upp ett par procent just nu. Har ju varit en aktie som inte har gått så jättebra. Sektorn har varit lite varierande, men överlag ganska svag utveckling. Ja. Varför det?
Det har ju varit det är svårt att göra den här liksom 30 sekunders svaret. Man kan ju börja med 35 sekunder. Ja, man kan ju börja med att det är ju biologisk risk. De blir ju krassliga av och till. Och sen är det liksom hur man hanterar det och hur mycket problem det blir. Sen fick vi för några år sedan politisk risk, att de plötsligt ville höja skatten väldigt kraftigt. Och det blev en väldigt utdragen process där man diskuterade, ska vi höja den med 40% eller ska det vara 20% extra? Hur mycket extra? Och då blir det väldigt lätt att folk bara säger, det här sitter liksom, det här är liksom, här kan man inte... Som jag gjorde. Ja, precis. Och det var jättemånga som gjorde så. Sen har ju det där kommit fram till ett förslag. Bolagen har anpassat sig. Så i praktiken så betalar de 10% enheter extra skatt. Fan. Men nu är det där. Sen så har ju det andra stora problem varit, och det kanske låter som en detalj, men problemet har ju varit det här problemet med löss som sätter på fisken som kostar rätt mycket att åtgärda. Och då har man ju också fått kritik för att man inte åtgärdar på en bra miljömässig måte. Det finns liksom lite olika metoder. Ingen av dem har varit jättebra. Och om man tänker en laxbolag kanske tjänar någonstans 15 kronor kilo i vinst per liksom 15 kronor i vinst per kilo, så kostar den här lusbehandlingen kostar kanske 8. Så om du skulle få bort de här 8 till något som är väsentligt mer, så skulle du kunna få upp vinsten mycket. Och nu har man hittat på lite nya lösningar. Den ena lösningen är att du gör något så enkelt som att du sänker ner själva den här ytan som de simmar runt i. Istället för att den är på vatten, liksom i vattenbrynen, så sänker du den 10 meter ned. För lössen simmar inte 10 meter ned. De är från 0 till 10 meter. Så då har du inte löss där nere. Så då är det inga kemikalier, det är ingen liksom... Och laxen trivs lika bra där nere som där uppe. Sen måste den få lite syre och sådär. Men problemet när man blivit duktigare, det är att fisken blir större och det är mycket fler fisk som överlever. Så då plötsligt så går produktionsvolymen upp. Och så blir det mer volym, då går priset ned. Så nu har man ju haft ett halvår där produktionsvolymen har varit stora. Det har fått priserna att gå ned. Och då kommer ju resultatet ned. Som vi såg i Salmar. Ja. Kraftigt. Men den här fasen där du har för mycket produktion, den ebbar ju ut nu när Q3 ungefär. Så om utbudsväxten var jättestor i 2025, så 2026 är det nästan ingenting. Så 2026 så kommer ju priset på lax att gå upp. Så om nu tar i och för sig ICA lite för mycket pengar däremellan, så vi som konsument kanske inte märker det jättemycket. Men spotpriset på lax kommer ju troligen att gå upp 25-30% nästa år jämfört med i år. Och har jag förstått det rätt, om man dessutom kan reducera lusangreppen, då kan det bli en ordentligt resultatlyft från och med nästa år. Så nästa år så kommer du troligen få väsentligt högre priser, få lägre kostnader för att behandla mot lössa. Och det borde bli jättebra. Sen så vet du alla i princip nu att liksom 2025, Q2, Q3, ja men det är inte så bra när man ser priset. Och så vet alla att det kommer bli troligen bra nästa år. Så vi säger, ska jag köpa nu? För en vecka sedan? Eller om en vecka? Eller en månad? Jag kollar på Mowi som är största bolaget. Och den har ju stått stilla ganska länge. Ja. Så det ser inte ut som man har prisat in den här förbättringen. Nej. Blir du sugen på att köpa lite? Ja, men lite. Jag släppte det där som sagt då för, det är väl nästan 3 år sedan nu. Och då var det ju en chock och väldigt obehagligt när staten går in och gör såna här drastiska förändringar. Men nu har det ju som satt sig och det är en liksom bra industri i sig. Så men det kan vara intressant att hoppa på det där nu då. Jättespännande. Vi har ett par aktier till vi behöver prata om innan vi lämnar. Vi har pratat om Danmark. Vi har pratat mycket om Novo Nordisk den här veckan. Vi ska inte göra det nu. Vi har hört det. Många danska bolag ledde jag lite skämtsamt, men jag har haft svårt sista. Rockwool kom igår med vinstvarning. Ja, aktien var ner 17%. Ja, det är väldigt, börsen är så dramatisk ibland. Det var inte särskilt dramatiskt i siffrorna tycker jag. De räknar med en oförändrad försäljningstillväxt i år. Om man kollar på rapportperioden överlag, både i Norden och globalt, om man bortser från Nvidia och Microsoft och de bolag som växer kraftigt, så har det varit väldigt, väldigt stabilt. Så om man säger att det ska bli nolltillväxt för dessutom ett byggbolag, tycker inte jag sådär
Som fortsätter hänvisa till makroekonomiska... Ja, och sen är det också intressant med de rapporterna som varit. Så har ju en del bolag sagt att, men vi hade ju Liberation Day i början av kvartalet, andra kvartalet. Och en del bolag har sagt att men det har inte påverkat oss alls. Och sen då Rockwool som har sagt att det var, liksom, kom som en chock. Så det är väldigt varierande. Men i min bild så, det här är väl ganska typiskt för rapportperioden senaste 2, att det har blivit väldigt stora reaktioner på såväl positiva som negativa avvikelser. Ja. Och det ser vi nu också. Hade det varit en normal börs så kanske vi inte hade sett 17% ner på... Nej. Alltså, nu är det ju 17% rea på ett väldigt, väldigt bra bolag. Du visar en graf, du skickar en graf på, jag vet inte om den har varit uppe på Rockwools lönsamhet. Ja, och den är ju ganska stabil trots allt. Ja, jag menar, de har ju en historik sedan 1937 och en fantastisk produkt som är energieffektiv, den är brandsäker, den ska finnas i varenda höghus världen om. Otrolig historik. Familjen Kjærer är ju ägare, sen fortfarande äger 23% av bolaget som då grundades 37 och har liksom jättestark marknadsposition, fantastisk produkt, otroliga nyckeltal. Sen är det ju bygg, så det är konjunkturkänsligt. Hur ser värderingen ut på det? Den är ju klart beskedlig. Nu vet inte hur det blir kanske vissa estimatrevideringar, men kanske EV/EBIT 11 i år. Så och de har ju värderats högt historiskt i och med att det är ett av Danmarks finaste bolag. Så värderingen i ett historiskt perspektiv är ju väldigt låg nu. Ja, det låter spännande. Ska vi avsluta med lite hälsovård trots allt? Precis, i Danmark. Fortfarande. Alcabello, jag tycker det är ett fantastiskt namn på ett bolag. Det låter väldigt fint. Det har ju varit väldigt tufft för hälsovård rent generellt, men det här är ändå ett bolag som har gått väldigt bra. Jag blev väldigt också fascinerad när vi läste på om bolaget just med vad de håller på med. Kan vi börja där, för att jag tror inte alla har hört talas om det här bolaget. Ja, men de har ju varit en stor aktör inom allergimedicin väldigt länge. Och de gör ju bland annat de här som man kallar EpiPen som du sätter om du får en allergichock. Men de har ju också gjort sprutor för behandling av allergier. Så de har gjort lite blandat inom allergibekämpning. Sen det stora som de började med de började väl att forska på det för länge sedan, men som har gradvis kommit till marknaden, det är ju tabletter som ska lösa din allergi långsiktigt. Historiskt sett, om du ska pröva att lösa det långsiktigt, så har det gått att få en spruta väldigt många gånger. Och det är kostsamt att gå till en läkare eller sjukhus för att få sprutan. Men det är också lite risker. Så de har ju kommit fram till en lösning där de har på fler terapiområden hittat en tablett mot björkpollen, gräspollen och fler olika damm hemma. Och ett antal andra. Nu forskar de också på jordnötter, tror jag. Och sen så har den här det att läkaren ska börja skriva ut tabletter istället för... Det har gått lite långsamt och det tar lite tid, och speciellt för läkare i USA så tjänar de mer pengar på att patienten kommer hit och får sprutor. Men för samfundet så är det mycket billigare att få tabletter. Och nu efter liksom några år där det var lite ryckigt med tablettförsäljningen, så har det nu stadigt ökat bra kvartal för kvartal. Och senast som min kollega som sitter bredvid mig på jobb, han började sin behandling för 3 dagar sedan. Då fick en tablett under tungan, och han gick till läkaren första gången. Men sen, nu kör han hemma varje morgon. Varje morgon i 3 år, sen är det borta. Det låter ju samhällsekonomiskt fantastiskt. Ja. Och även för patienten. Ja. Det är otroligt mycket jobbdagar och livskvalitet som försvinner. Och det är alltså bolag som räknar med att växa 12-14% lokal valuta och med en rörelsemarginal på 25%. Ja. Det är ganska bra. Det är bra. Är det högt värderat då? Det är väl, jag tror innevarande år P40 kanske, så blir det någonstans drygt 30 nästa år. Ja, bra vi vickar på huvudet. Ja, men det är bra. Så det är inga det. Det låter som att de också kan ha en tillväxt under lång tid. Det känns som att de blir mer och mer allergiska och att man blir det tidigare. Och just den att få människor förstår det här med 3-årsbehandlingen. Ja, jag tycker allting man har i tablettform är antihistaminer, och det verkar inte hjälpa så många längre.
Det lindrar ju ofta symptomen bara. Här löser det ju själva problemet. Precis. Och du måste ändå ta det nästan varje dag. Exakt. Några reflektioner kring Alcabello. Jättefint bolag. Jag äger det tyvärr inte, men det borde man göra. Det är kul också i hälsovårdssektorn som har haft det så tufft. Och inte minst i Danmark då med Novosoft. Att du har den som sticker ut på det här sättet. Hoppas danskarna kommer igen. Danskarna kommer igen. Det är jag helt övertygad om att de gör. Eller hur är det? Ja, det tror jag också. Någon gång. Bra. Det var det hela. Jag tror det har gått Det har gått 20 minuter. väldigt spännande. Kul. Ska vi tacka för oss? Lite prat om Finland dock. Jag vet, Vi det får blir ta det nästa gång. Vi tar Finland nästa gång. Ja. Men du fick ändå in att vi gillar Finland. Så, eller hur? Det gör vi. Bra. Det var det. Ska du tacka våra kära gäster? Och tack för att ni har tittat. Börslunch är givetvis tillbaka imorgon igen 11:45. Ses då. Det här är en podd av EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Leo Lagerkrans.